Om jag är tvungen att röra dig. Jag har sista här annars. Vill ni att jag ska döda den? Nej, man får inte. Det lämnar hon. Åh, oh, här har vi till shotgun. Eller ett lever action rack. Det här tog ju länge i sig det också. Potatisar. Jag hoppas det gäller. Släng pengar på. Håll den där levande. Låt den bara stå och slå på dig. Den har starkast pekfinger. Ja, bra att vi hade så förutseende med det här att det skulle ta tid. Det här ska vi också filma, det ser rätt coolt ut. Jag filmar. Jaha, filmar. Coolt. Ska säga något roligt. Men rör inte. Nej, ja, exakt. Man på samma ställe. Jag tänkte bara ta på sig. Stå bara still. Stå still, seriöst. Du är så nov alltså, du är fan ta emot pengar. Okej, 65 000 har jag nu, kom igen. Ja, jag har slängt allt mitt. Snart är klart. Ska jag ta, ska vi ta och sälja parallellt eller? Ja, gör det. Okej, så jag saknar 2 000 ungefär. Det kommer vi nog få ihop. Är du säker? Ja, oops, nu köp, oops, jag råkar köpa L-kastan, förlåt. Ingen roll. Och två stycken A12 och så. Ubertuber. Jag själv fick ihop. Fick du det? Ja. Ubertuber.